Nej, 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 vänta lite nu. Stopp, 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 stopp. Kan du vänta ett tag? Nej, det här går inte, hörru. Va? Det går inte, du kan inte se ut så här. Men då, nej, hur då? Men det går inte. Du ser att du har en jacka på dig, va? Ja, hur så då? Hur så? Du har ju knappar på jackan. Ja, ja, visst är det. Ja, du ser att det är ett litet J där på den där knappen. Är det? Ja, ett lite tydligt ettrigt J. Ja, titta, det är det. Ja. Det beror nog på att den är tillverkad på Johanssons textilfabriks aktiebolag. Är de svartlistade? Ja, men herregud, så, du får inte fråga så dumt. Du vet ju att ett J, det kan tas som en symbol, inte sant? Folk kan ju tro att du är ja-röstare i kärnkraftsdebatten. Häromdagen var jag tvungen att säga till Nilsson att han fick gå ur rutan. Jag menar, han hade ju ett N på sina knappar. Det kunde ju tas som ett nej. Jag menar, bara för att hans kappa var gjord på Nilssons textilfabrik. Ja, vi får nog ta och stoppa undan dig, tror jag, till kärnkraftsomröstningen. Ja, ja, men du, jag kan ju byta jacka. Byta jackan? Ja. Ja, det är inte bara jackan, förstår du, utan det är väl snarare hela apparationen. Jag menar, du har en förmåga att se väldigt positiv ut. Du ser väldigt positiv ut. Varför gör du det? Jag menar, det är inte bra det där att se så positiv ut. Folk kan ju börja undra, va? Tidningarna börjar skriva, plötsligt är det någon som kommer på att du är positiv till kärnkraften, och det är inte bra. Och sen tycker jag du ser lite undrande ut också. Du har en förmåga att se undrande ut. Du följer väl med debatten? Jag menar, folk som är undrande inför kärnkraften, de röstar ja, inte sant? Då tror folk att du är undrande inför kärnkraften, och då tror de att du röstar ja. Och så får vi hela nej-sidan på oss, och så anmäler de oss, va? Alltså, är det fler som ser undrande ut? Ja, de ser väl kanske inte lika undrande ut som du gör, men ja, häromdagen så hade vi ju en som satt här och pratade och sa alldeles för mycket ja och nej. Och dessutom så hade han en släkting som bor i Barsebäck, och det är verkligen graverande, förstår du? Du? Ja. Jag var inne på en bensinmack häromdagen. Gör det något? Bensinmack? Det är ju verkligen hyggligt av dig att du berättar det här för mig. Det är ärliga medarbetare vi vill ha. Bensinmack? Ja, ja, du hittar själv till arkivet, va? Det är första där till vänster, och sen går du rakt fram, och så är det hissen rakt ner i källaren. Lycka till. Sveriges Television i dessa kärnkraftsdebattens dagar. Harriet Andersson och Lars Amble som tv-medarbetare var kanske något överdrivna. Och det ska de också ha rätt att vara i det här programmet. Välkomna hit förresten. Hit till TV-torget. Här så blandar vi skämt och allvar om tv-programmen. Och det är ni som svarar för innehållet genom att ringa hit eller skriva till oss. Det här är förresten en direktsändning, så det går att ringa direkt till programmet just nu. Och då har ni det här numret. 22 20 00, inom 08-området. 22 20 00, alltså. Och den här gången är det bara ni med slutsiffra 9 som får ringa. Slutsiffra 9. Jag ska också påpeka att det här inte är något massmediamagasin som behandlar stora övergripande problem och principfrågor. Nej, det här, det är det enkla, raka programmet med så konkreta frågor som möjligt. Vi ska i alla fall försöka göra det till det.